Det var en afton i början av maj. Den lilla trädgården på Mosebacke hade ännu inte blivit öppnad för allmänheten och rabatterna vore ej uppgrävda. Snödropparna hade arbetat sig upp genom fjolårets lövsamlingar och höll just på att sluta sin korta verksamhet för att lämna plats åt de ömtåligare saffransblommorna, vilka tagit skydd under ett ofruktsamt päronträd. Syrenerna väntade på sydlig vind för att gå i blom, men lindarna bjöd ännu kärleksfilter i sina obröstna knoppar åt bofinkarna som börjat bygga sina lavklädda bon mellan stam och gren. Ännu hade ingen människofot trampat sandgångarna sedan sista vinterns snö gått bort, och därför levdes ett obesvärat liv där inne av både djur och blommor. Gråsparvarna höll på att samla upp skräp som de sedan gömde under takpannorna på navigationsskolans hus. De drog som spillror av rakethylsor från sista höstfyrverkeriet. De plockade halmen från unga träd som året förut sluppit ur skolan på Rosendal. Och allting såg de. De hittade barerslappar i bersår och kunde mellan stickorna på en bänkfot draga fram hårtappar efter hundar som icke slagits där sedan Josefina-dagen i fjol. Där var ett liv och ett kiv. Nu ringde det sju i Katrina och Maria sekunderade med sin mjältsjuka diskant. Och Storkyrkan och Tyskan fyllde i med sina basar. Och hela rymden dallrade snart av ljudet från alla stadens sju klockor. Men när de tystnat, den ena efter den andra, hördes ännu långt i fjärran den sista sjunga sin fridfulla aftonsång. Den hade en högre ton, en renare klang och ett hastigare tempo än de andra. Ty den har så. Han lyssnade och försökte utröna varifrån ljudet kom. Ty det syntes väcka minnen hos honom. Då blev hans min så vek och hans ansikte uttryckte den smärta som ett barn erfar då det kände sig vara lämnat ensamt. Och han var ensam, ty hans far och mor låg borta på Klara kyrkogård. Därifrån klockan ännu hördes. Och han var ett barn, ty han trodde ännu på allt. Både sant och sagor. Långt nere under honom bullrade den nyvaknade staden. Ångvinsarna snurrade ner i stadsgårdshamnen. Järnstängerna skramlade i järnvågen. Slussvaktarnas pipor visslade. Ångbåtarna vid skeppsbron ångade. Kungsbacksomnibussarna hoppade skallrande fram på den kullriga stenläggningen. Stoj och hojt i fiskargången. Segel och flaggor som fladdrade ute på strömmen. Måsarna skri. Hornsignaler från Skeppsholmen, gevärsrop från Södermalmstorg, arbetsjonens klapprande med träskorna på Glasbruksgatan. Allt gjorde ett intryck av liv och rörlighet som tycktes väcka den unge herrens energi. För nu hade hans ansikte antagit ett uttryck av trots och levnadslust och beslutsamhet. Och då han lutade sig över barriären och såg ner på staden under sina fötter var det som om han betraktade en fiende. Hans näsborrar vidgades, hans ögon flammade och han lyfte sin knutna hand som om han ville att utmana den stackars staden eller hota den. Klockan har slagit 12, den gråa novemberdagen, då Billgren stod i sitt fönster på Blaseholmen för att vänta budskapet om juryns utslag. Han såg hur folkhoparna strömmade över gator och torg och packades över Norrbro framåt Myntgatan där det var alldeles svart av människor som trängdes framför rådhuset. Det såg ut som en planmässig manöver
vid vilken trupperna dirigeras till den punkt där fienden företagit sitt utfall. De kom från Norrmalm över bägge broarna, från Södermalm över Slussen och ut med Skeppsbron, från Ladugårdslandet, från Kungsholmen, trupper som växte till bataljoner och slutligen bildade en enda väldig kolonn som uppställde sig framför den gamla rådhusbyggnaden vid Riddarhustorget. Klockan blev 12:30, men Billgren märkte ännu ingen rörelse i den avlägsna svarta massan. Nu hör han ett svagt sorl som snart växer i styrka och övergår i tydliga rop. Han går till fönstret, öppnar det och ser kolonnen framför rådhuset hålla på att upplösas. Den vältrar fram över Mynttorget, rusar fram över broarna och rullar fram mot Blaseholmen. Den närmar sig hans våning. Och nu hör han ett enda långt utdraget jubelrop. Mössor och näsdukar viftar upp mot honom i fönstret. Och framför tåget kommer en vagn farande. Och i den igenkänner han sina vänner som vinkar och ropar: frikänd! Frikänd! Pingstmorgonen strålade över Riddarholmen där de nymålade ångbåtarna låg och bolmade rök. Helgdagsklädda människor strömmade ner från backen för att fara på lustfärd ut i Mälaren. Geseller med syrener i hattarna, borgar med matsäckar, bokhållare med gitarrer hängande vid ett blått band, torgfruar i storblommiga klänningar och fullt med guldringar på fingrarna, flickor i röda garibaldiblusar, barn med bollar och trumpeter, stadsbud med nyblankade mässingsskyltar, poliser, skottkärror, artillerister med blänkande mässingsinstrument, sångföreningar med flygande fanor rörde sitt brokigt virvar framför landgångarna. Ångvisslor pepo, trossar rasslade, kaptener skreko, skeppsklockor ringde, propellrar plaskade, Riddarholmskyrkan slår 9 och alla stadens och malmarnas kyrklockor ringar först gången. Det står en ånga av kvävande talglukt, maskinolja, stenkolsrök, svett, av berusande syrendoft över den rörliga levande massan som kommit utströmmande från mörka verkstäder, fuktiga bodar, rökiga kök, unkna barnkamrar för att andas sjöluft och som nu trängas för att komma ombord på flaggprydda och grönklädda båtar. Här samlades vid sjutiden skaror av unga människor som befann sig i det abnorma tillstånd som inträder då man lämnar föräldrahemmet och som räcker tills man kommer i eget. Här satt skaror av ungkarlar som flytt den ensliga kammaren eller vindskupan för att få sitta i ljus och värme och träffa en mänsklig varelse att samtala med. Värden på stället hade gjort flera försök att roa sin publik med pantomim, gymnastik, ballett och så vidare. Men man hade så tydligt visat honom att man inte gick dit för att bli road, utan för att få vara i fred. Att man sökte ett samtalsrum, ett samlingsrum, där man var viss på att man när som helst kunde leta upp en bekant. Och som musiken inte var något hinder för samtalets förande, tvärtom, så tolererades den och ingick så småningom i stockholmarens aftondiet bredvid punschen och tobaken. Så blev Berns salong hela Stockholms ungkarlsklubb.
Han följde vänstra trottoaren utanför Dramatiska teatern och befann sig snart inne på Norrlandsgatan. Han vandrade utan mål och gick rakt fram. Snart började stenläggningen bli ojämn. Träkåkar efterträdde stenhusen. Illa klädda människor kastade misstänksamma blickar på den snyggt klädda personen som så tidigt besökte deras kvarter, och utsvultna hundar morrade hotfullt mot främlingen. Mellan grupper av artillerister, arbetsjon, bryggardrängar, tvättmadammer och lärpojkar påskyndade han sina steg på Norrlandsgatan och var uppe på Stora Humlegårdsgatan. Han gick in i Humlegården. Generalfälttygmästarens kor hade redan dragit sitt mulbet i anspråk. De gamla skalliga äppelträden gjorde försök att sätta blom. Lindarna stod gröna och ekorrarna lekte upp i kronorna. Han gick förbi karusellen och kom upp i allén till teatern. Där satt pojkar som skolkat från skolan och spelade knapp. Längre fram låg en målarlärling på rygg i gräset och tittade upp till skyarna genom de höga lövvalven. Han visslade så sorglöst som han varken mästare eller geseller väntade på honom, under det att flugor och andra yrfän gick och stad och dränkte sig i hans färgpytsar. Falk gick genom korset och befann sig på Norra Humlegårdsgatan. Han fick se att några bräder fattades i planken mitt emot och att en gångstig blivit upptrampad på andra sidan. Han kröp igenom och skrämde upp en gumma som gick och plockade nässlor. Han promenerade över de stora tobakslanden där villastaden nu står och befann sig vid porten till Liljans. Och så kommer han ut på slätten. Där står Kasper och får stryk av sin hustru. Där står en sjöman och visar i lyckans stjärna den tillkommande för tjänsteflickor, kanonjärer, gardister och geseller. Han hade emellertid förlorat lusten att undersöka flera källarlokaler och gick upp åt Novilla, förbi Tivoli och Singelbacken. Där i gröngräset dansade ungdomen till en fiol. Ett stycke längre bort hade en familj utbrett sig i gröngräset under en ek. Mannen, familjefaden, stod på knä i skjortärmarna, barhuvad, med ett ölglas i handen och en smörgås med medvurst i den andra. Hans feta, glada ansikte, väl rakat omkring munnen, lyste av glädje och välvilja när han uppmanade sina gäster, tydligen bestående av hustru, svärföräldrar, svågrar, bodbetjänter och tjänsteflickor, att äta, dricka och vara glada. Ty idag var midsommardagen hela dagen.